Hello, idiot. Welcome back on my video camera. Det är morse i från 12.5. Jag ser om det är ni. Jag får gå upp och tro om det syns. Vem är jag? Oj, vem är jag? Vänta. Det är nog ni kajka. Så kör vi. Vad tror du då? Vi kan väl lägga ett spel, så att jag kan göra det med en gång. Jag nydde nog en gång så en kring en gång. Oké, daar komt hij weer aan, man. Oh, it is I don't see it. Upload? Right, Jimmy. Okay. No, it was future. Hey, guys.